Den övergår nu till att debattera finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraternas svar på interpellation 188 av Sofia Westergren, Moderaterna, angående problem kring samordningsnummer. Ordet går först till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman! Sofia Westergren har frågat mig när jag avser att i riksdagen lägga fram de nya förslag för att stävja problemen kring samordningsnummer och om jag är beredd att se över möjligheten att återkalla alla samordningsnummer liksom att koppla samman samordningsnummer med biometrisk data. Hon undrar vidare om jag avser att vidta några konkreta och kraftfulla åtgärder så att användandet av falska identiteter och skapandet av fler identiteter leder till mer kännbara konsekvenser än idag. Samordningsnummer fyller en viktig funktion i samhället eftersom numret tillgodoser myndigheters behov av en identitetsbeteckning för personer som inte är eller har varit folkbokförda i Sverige. Samordningsnumrens funktion har även betydelse för personer som vistas i Sverige under en inte helt kortvarig tid och som har ett starkt behov av att ha fungerande identitetsbeteckning för att kunna sköta sitt vardagliga liv. Systemet med samordningsnummer har dock brister och regeringen och Skatteverket därför vidtagit en rad åtgärder. Skatteverket arbetar kontinuerligt tillsammans med andra myndigheter för att samordningsnummer ska tilldelas på ett effektivt och rättssäkert sätt. Inom ramen för ett regeringsuppdrag har Skatteverket dessutom utvecklat en tjänst som uppmärksammar om samma identitetshandlingar används vid flera tillfällen i ärenden om tilldelning av samordningsnummer. Tjänsten används löpande i Skatteverkets handläggning och förutom att förebygga missbruk med identitetshandlingar så kommer uppgifterna på sikt att kunna användas som indikator för att bedöma omfattningen av problemet. För att våra register ska innehålla korrekt och aktuell information är det även nödvändigt att strama upp regelverket med samordningsnummer. Med hänsyn till behovet av att undvika personförväxlingar och behålla historisk information är det samtidigt viktigt att ändringar görs på ett ordnat sätt. Finansdepartementet har därför remitterat en promemoria med förslag som syftar till att skärpa systemet med samordningsnummer. Förslaget bereds just nu i regeringskansliet och kommer presenteras när de är klara. Regeringen har dessutom tillsatt en statlig utredning som ska se över hela systemet med samordningsnummer. I utredningens uppdrag ingår bland annat att föreslå hur kontrollen av en persons identitet bör utformas så att en tilldelning av samordningsnummer ska bli säkrare. Uppdraget ska redovisas senast den 1 april 2021. Och jag avser låta utredningen slutföra sitt uppdrag och invänta deras betänkande. Det är inte så att vi sitter still i båten fram till dess, utan vi har ju den här promemorian som har varit ute på remiss, som jag hoppas att vi snart kan vara i hamn med. Tack för det. Ursäkta mig. Tack för det. Då går ordet till interpellanten Sofia Westergren, Moderaterna, och Niklas Wikman, Moderaterna, har också anslutit sig till debatten. Varsågod, Sofia Westergren. Fru talman. Detta är en viktig fråga för vårt land. Staten saknar idag kontroll över hur många som befinner sig i landet. 900 000 samordningsnummer har utfärdats under de här 20 åren som de har funnits. Enligt nuvarande regler är ett samordningsnummer evigt och personer som har tilldelats ett nummer kan idag inte avregistreras. Skatteverket och polisen har under flera år larmat om ett systematiskt missbruk av dessa nummer. Kriminella och andra som vill utnyttja samhället får falska tillstånd eller nästla sig in till slut i våra välfärdssystem otillbörligt och utnyttja dem. Eller bara skaffa sig en plats i det svenska samhället som de egentligen inte har rätt till. Vill skaffa sig samordningsnummer. När vi lever i ett land där vi inte längre vet vem som är vem eller där man kan intyga att man har flera identiteter blir det svårt för staten att ta koll. Då blir det svårt att ha koll på vilka som står bakom olika företag och bidragsutbetalningar. Och även om, som mycket riktigt ofta påpekas, att samordningsnummer inte omedelbart ger tillgång till massa välfärdsförmåner, så är det en inkörsport till det svenska samhället som ofta är det första steget om man ska fuska till sig förmåner, kunna utnyttja systemet, undangömma sig rättvisan med flera och falska identiteter. Till slut näslar man sig in i systemen och kan begå välfärdsbrott och dylikt. Allt hänger ihop i det kriminella kretsloppet som tyvärr blir lättare att snurra runt i när staten saknar kontroll för att stävja fusk och brott. Och allt för ofta börjar det med ett samordningsnummer.
Fru talman. En handläggare på folkbokföringen berättade om händelser när män, för det har handlat om just män, vill byta personnummer för att numret hör till en tid när det var strul och trassel. Nu när mannen ska starta om så vill han begära ett nytt personnummer. Samtalen vittnar om att kan bli riktigt hotfulla. Ett exempel på en bedrägeri kan gå till. Har du ett samordningsnummer så kan du starta företag. Företagsledaren tar hit landsmän till sitt företag på samordningsnummer och stöd från Arbetsförmedlingen betalas ut. Vid kontroll på företaget så finns inte personerna där och inte heller i Sverige. Moderaterna har lagt fram ordentliga förslag för att ta tag i problemet. Moderaterna vill att det ska krävas personlig inställelse för att få ett samordningsnummer och även för att få behålla ett samordningsnummer. Moderaterna vill att biometrisk data ska användas så som det är nu vid pass. Till exempel tumavtryck som fungerar i alla länder. Moderaterna vill också ha en genuin folkräkning och kommer att lägga till 500 miljoner för detta. Har gjort så i budgeten som ligger för året. Så, fru talman. Fråga därför finansministern om hon ser vikten av att ta tag i samordningsnumren på riktigt och att numren framgent kopplas med biometrisk data som ett tumavtryck. Moderaterna föreslår fysisk närvaro vid utfärdande av samordningsnummer. Är ministern även beredd att se över möjlighet att inkludera foto på innehavaren? Tredje frågan är, avser ministern att vidta några konkreta och kraftfulla åtgärder så att användandet av falska identiteter leder till kännbara konsekvenser? Moderaternas förslag har regeringen avfärdat. Ingen har egentligen förstått varför. Kanske har friår, byggsubvention och plastpåseskatt tagit upp allt för mycket av ministern och regeringens mycket. Tid. Tack för det. Då går ordet till Niklas Wikman, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag tänkte föregripa finansministerns nästa inlägg därför att det brukar följa ungefär samma mönster att allt var alliansregeringens fel och hade Socialdemokraterna bara alltid haft makten i Sverige så hade det inte funnits några problem. Men så förhåller det sig inte riktigt på riktigt och i den här frågan är det nog extra viktigt att alla vi politiker är lite ödmjuka. Det finns kanske inte skäl för någon riktigt att kasta första stenen. Problemen hopade sig i Sverige snabbt och på ett för det politiska systemet sätt får man nog ändå säga överraskande snabbt sätt. Och flera regeringar kunde ha gjort mer. Men att mer inte har gjorts tidigare är ju aldrig en ursäkt för att inte göra något nu. Och att man inte ska kasta stenen är ju inte samma sak som att man inte ska lägga första stenen vid ett bättre samhällsbygge. Och där är vi ju nu. Moderaterna var ju väldigt kraftfulla och krävde mer ordning och reda kring samordningsnumren i riksdagens skatteutskott. Och vi tog ett riksdagsinitiativ för detta. Först efter det valde regeringen att agera. Dagen innan vårt initiativ skulle bifallas, tror jag bestämt att det var, som regeringen äntligen lanserade någon egen idé kring hur man skulle försöka återställa ordning och reda i samordningsnumren. Min fråga till finansministern är av samma karaktär nu som den var då. Varför hoppar man bara halvvägs över detta stup? Vi har ju varit väldigt tydliga med att man bör återkalla alla samordningsnummer och att de som vill behålla sitt samordningsnummer bör verifiera det genom att dyka upp eller på annat sätt bortom all rimligt tvivel säkerställa sin identitet. Det här har regeringen strukit i sin del av förslaget. Nu, fru talman, ska inte jag förklara för alla som lyssnar på detta i detalj hur regeringens förslag är utformat. Men den som vill vara snäll mot regeringens förslag kan säga att det löser de problem som har uppstått på 5 års tid. Medan vårt förslag löser problemet på 1 års tid. 5 gånger så snabbt för den som vill ägna sig åt huvudräkning.
Och min fråga till finansministern, nu när de här förslagen ändå ska börja rullas fram, vore det inte önskvärt med det förslag som vi ursprungligen har haft, nämligen att alla samordningsnummer ska verifieras? Varför motsätter sig finansministern det till förmån för sin egen femårsmodell, där förslagen, där numren gradvis att säga ska bli korrekta? Bedömer ändå inte finansministern att läget i Sverige är relativt akut när det kommer till att komma till rätta med ordning och reda problem? Vi har ju rätt gott om dem. Inte minst i många socialdemokratiska skyltfönsterkommuner som Malmö, Borlänge, Södertälje, där vi har ju väldigt allvarliga problem med att vare sig staten eller kommunen har någon kontroll. Det här som socialdemokrater ofta anklagar oss moderater för och emellanåt häcklar oss för, att vi vill ha ordning och reda och kontroll på försörjningsstöd och så, medan Borlänge och Malmö och så har haft en mycket lättvinnig attityd till att betala ut försörjningsstöd hela tiden till de här människor som inte finns i Sverige. Där har man fått ännu allvarligare problem med detta, för där har både staten och kommunen retirerat. Medan i välskötta moderata kommuner som till exempel Solna, där kommunen har haft ansvar, ja, där har ändå upprätthållits någon form av kontroll eftersom kommunen har haft koll när staten har backat. Medan i de socialdemokratiska skyltfönstren, Borlänge, Malmö och så, där man inte har velat ha kontroll på försörjningsstöden, har det blivit ännu värre. Men frågan till finansministern är ändå just detta kring: bör vi inte gå på Moderaternas ursprungsförslag och verifiera alla nummer direkt? Tack för det. Då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, eftersom Sofia Westergren i sitt anförande blandade personnummer och samordningsnummer ganska friskt, tycker jag det är viktigt att börja med att klargöra att det är en väldigt stor skillnad mellan personnummer och samordningsnummer. Personnummer ges ju till människor som är folkbokförda i Sverige och som så att säga bor här, medan samordningsnummer ges till personer för att myndigheter behöver en identitetsbeteckning på personer av en eller annan anledning. Det kan vara för att de arbetar i Sverige under en kortare tid, men det kan ju också vara för att man har någon helt annan kontakt med en svensk myndighet som inte gör att de inte ens någonsin vistas i Sverige eller kommer till Sverige eller har någon som helst anknytning till Sverige. Det är också viktigt för polisen att kunna ha en identitetsbeteckning på personer som till exempel misstänks för brott men som inte bor i Sverige eller har ett personnummer. Så det är myndigheternas behov av identitetsbeteckning som är grunden till att vi har samordningsnummer. Också viktigt att påpeka att samordningsnumret i sig ju inte ger några som helst rättigheter. Man har inte rätt att vistas i Sverige för att man har samordningsnummer. Man har inte rätt till några bidrag eller andra förmåner i Sverige. Och där är det naturligtvis också viktigt, man har inte rätt att arbeta i Sverige för att man har ett samordningsnummer. Och där är det naturligtvis viktigt att myndigheter som Försäkringskassan säkerställer att människor som får utbetalningar från våra välfärdssystem är berättigade till och inte utgår från ett samordningsnummer. Och självklart är det också viktigt att alla arbetsgivare känner till att ett samordningsnummer ju inte gör att man har rätt att arbeta i Sverige. Det är viktigt att vi har koll på våra register, och regeringen har också gjort flera saker för att stärka upp systemet med samordningsnummer. Och Sofia Westergren frågar vad regeringen har gjort. Ja, dels har vi ju gjort mycket för att myndigheterna på ett bättre sätt ska kunna samordna sitt arbete med samordningsnumren. Också Skatteverket har utbildat och informerat övriga myndigheter om vad det är för någonting som gäller. Man har också utvecklat en särskild dataapplikation för att motverka att falska identiteter ska kunna användas vid, alltså samma ID-handling ska kunna användas upprepade gånger. Naturligtvis viktigt. Därutöver har vi jobbat både på ett mer kortsiktigt och ett mer långsiktigt spår. Långsiktiga spåret är den stora utredningen om både folkbokföring och samordningsnummer. Och det är ju för att vi behöver ha bättre koll på folkbokföringen också på samordningsnumren. För det är ofta en felaktig folkbokföring. Kan ju ofta vara en orsak till att man kan till exempel på ett felaktigt sätt få ta del av bidrag. Det kommer då redovisas i april i år. Men därutöver så har vi jobbat på ett snabbspår, och den promemoria som har varit på remiss, den bereds nu i regeringskansliet, och vi har kommit långt i den beredningen, kan jag säga. Och där innebär ju bland annat en avregistrering om det finns särskilda skäl, adresskrav för samordningsnummer, men också krav på personlig inställelse för den som
själv söker om samordningsnummer. Så det är krav på personlig inställelse om man själv vill ta samordningsnummer. Men däremot kan det ju vara så att en myndighet behöver ett samordningsnummer på en person som absolut själv inte vill ha någon kontakt med Sverige, till exempel om man är misstänkt för ett brott. Då går det ju inte att kräva personlig inställelse, men det skulle vara väldigt svårt för polisen om man inte kunde ha en identitetsbeteckning. Där ingår också en automatisk avregistrering av personer med gamla samordningsnummer. Och det innebär att i slutet av 2021 så kommer alla samordningsnummer som är utfärdade före 2016 kunna strykas om det inte är särskilda skäl. Varför stryker vi inte alla samordningsnummer? Vi har svarat på tidigare att Niklas Wykman, det är för att vi bedömer att det är svårt för myndigheterna. Det är myndigheterna som behöver de här numren för att kunna arbeta. Det skulle kunna leda till kaos på våra myndigheter, det har svarat Niklas Wykman flera gånger tidigare i riksdagens talarstol. Tack så mycket, Sofia Westergren, Moderaterna. Varsågod. Fru talman, jag har bra ordning på personnummer och samordningsnummer. Anledningen till att jag tog upp det i förra anförandet är för att jag tror att det blir en förvirring för de som går över på ett personnummer att de inte längre kan välja ett nytt nummer så som de är vana vid ett samordningsnummer. När jag var kommunstyrelsens ordförande i Stenungsund så var det ett par, låt oss kalla dem för Kalle och Asta. Pensionären levde ett stilla liv. Första gången som de fick post med ett namn på som de inte kunde uttala så trodde de att posten hade gjort fel. De kontaktade brevbäraren, Postnord och även Skatteverket. Skatteverket berättade att de inte kunde avskriva den nytillkomna personen från adressen eftersom personen saknar någon annan adress. Pensionärsparet hade av förklarliga skäl inga kontaktuppgifter till honom. Ett annat exempel på fiffel med adresser är en lägenhet som har 100 stycken som är registrerade där. 80 stycken är dömda, varav en styckmördare. Kalla fakta visar ett program där 500 stycken var skrivna på samma adress. Redan för 3 år sedan varnade Anders Björkheim, expert på att förebygga bedrägerier, personligen finansminister Magdalena Andersson, om det systematiska fusket med tillfälliga personnummer, alltså samordningsnummer. Det är under all kritik att inget har hänt, säger Anders Björkenheim. Fru talman, så här fungerar det. Du kan köpa dig en adress och det finns till salu för några hundralappar i månaden. Då kan posten hämtas veckovis. Oftast görs detta av personer med just samordningsnummer. Eller så används bara en adress, så som den gjorde för Kalle och Asta. För att de som redan bor på adressen behöver inget veta är heller inte acceptera att så sker. Skatteverket har uppmärksammat fenomenet och utvecklat en tjänst på sin hemsida. Där kan du kontrollera vilka som står skrivna på en adress. Är det någon som inte hör hemma i ditt hushåll så finns det en knapp på hemsidan för att anmäla detta. Men är inga bidrag kopplade till ärendet så är det lågprioriterat att hamna under sig högen. En handläggare på myndigheten önskar sig en molntjänst där dessa människor kan skrivas över omedelbart för att vanliga människor inte ska bli drabbade. Samma handläggare undrar varför tjänsten utvecklas på Skatteverkets hemsida när det inte prioriterat hjälpa vanliga människor med problemet. Fru talman, vill berätta för finansministern om pensionärsparet Kalle och Asta. De mådde väldigt dåligt under den här tiden när detta pågick. De kände sig iakttagna och undrade dagligen vem personen var som skickade sin post till dem. Vilken ålder hade han? Är han kriminell? Är han våldsam? Vad kommer hända? Fru talman, vi passar på att fråga finansministern som tidigare varit överdirektör på Skatteverket och jobbat mycket med dessa frågor om hon ser behovet av till exempel en molntjänst för att snabbt kunna avskriva personer som inte är hemma på en adress. En handläggare på Skattemyndighetens avdelning för folkbokföring säger att hon önskar att det funnits ett uppdrag i regeringsbrevet till myndigheten att kontrollera ID-handlingars äkthet. Vill därför fråga ministern om hon ser behovet och om detta uppdrag kan ges myndigheten. Tack så mycket. Tack för det. Då går ordet till Niklas Wykman, Moderaterna. Varsågod.
Fru talman, Magdalena Andersson har ju varit finansminister länge nu, i drygt 6 år blir det väl, och är ju därmed helhetsansvarig och får ju allt svårare att skylla ifrån sig på andra partier eller krafter för hur läget i Sverige är. Och jag förstod på finansministerns lite, om det var irriterade eller uppgivna eller trötta svar, att hon tyckte att den där frågan från Niklas Wykman, den har jag ju besvarat förut. Och Magdalena Andersson, du får gärna kalla mig för optimist, men jag tänker alltid att människor kan ju bli bättre och komma till nya insikter. Jag tänker därför fråga igen. Är det inte så att Moderaternas förslag kring att man bör verifiera alla samordningsnummer är på sin plats i Sverige? Vi har ju förlorat kontrollen i det här landet i stora avseenden. Borlänge, Malmö, Södertälje, runt om i landet och inte minst i socialdemokratiska skyltfönsterkommuner där kontrollen för försörjningsstöden har varit obefintlig, har vi mycket stora problem med att vi inte vet vem som är vem och vem som bor var. Inte alls så som det var tänkt att Sverige skulle fungera. Finansministern har ju redan öppnat för att vi ska skaffa oss den här kontrollen. Men varför ska vi behöva vänta i 5 år? Varför inte här och nu skaffa oss den kontrollen? Finansministern säger att det skulle skapa kaos på våra myndigheter. Det är ju faktiskt bara ett svepskäl för att inte göra någonting alls. Självklart ska man inte återkalla de samordningsnumren som myndigheterna bedömer att de behöver ha. Säger Skatteverket eller polisen eller någon annan att det här samordningsnumret behövs, då ska inte det återkallas. Men de samordningsnumren som myndigheterna inte bedömer behövs och som vi inte vet vem som ligger bakom, varför inte återkalla dem och se till att de som vill behålla dem behöver verifiera dem? Inte använda att myndigheter vill ha kvar vissa nummer som ett svepskäl för att inte göra någonting åt de andra, kanske 850 000 numren. Tack så mycket. Då går ordet till finansminister Magdalena Andersson. Varsågod. Fru talman, alltså alla samordningsnummer kommer att kontrolleras, men det kommer ske i en takt som vi bedömer att våra myndigheter klarar av, samtidigt som de också kan fullfölja sina andra viktiga arbetsuppgifter, där ju polisen är en viktig myndighet här och de har ju ganska mycket att göra. Men jag vill verkligen varna för att tro att det faktum att vi går igenom samordningsnumren kommer lösa de problem vi har med felaktig folkbokföring, därför att personer som har samordningsnummer, de är ju per definition inte folkbokförda i Sverige. Eller för övrigt problem med trångboddhet och felaktiga utbetalningar från välfärdssystem, eftersom många personer med samordningsnummer ju inte har några utbetalningar från välfärdssystemen. Och där är ju också så att en statlig utredning som har tittat just på felaktiga utbetalningar bedömer ju att felaktiga utbetalningar som är kopplade till just samordningsnummer är av marginell betydelse. Så att det är liksom inte, vi ska ha ordning och reda på samordningsnummer, och det är helt oacceptabelt om personer med samordningsnummer felaktigt får utbetalningar från våra välfärdssystem. Men det är inte det som löser problemet med fusk och fiffel i bidragssystemen, utan där behöver vi andra åtgärder. Och en viktig åtgärd där är ju att ha bättre koll på folkbokföringen. Jag förstår verkligen för ett äldre pensionerat par att det blir en stor oro om person som inte bor i hushållet, en okänd person har skrivit sig där. Att det leder till en väldigt stor oro och någonting som kan uppta väldigt mycket och försämra de fina åren man kan ha som pensionär. Och jag bedömer också att felaktighet i folkbokföringen är ett stort problem. Och därför har vi också vidtagit åtgärder för att Skatteverket ska ha bättre förutsättningar att kunna arbeta mot felaktigheter i folkbokföringen. Och en viktig del av detta har ju varit att återinföra det folkbokföringsbrott som alliansregeringen avskaffade. Och det är klart att det ger Skatteverket nya möjligheter och gör också att det kan komma betydligt högre upp i högarna på tjänstemännens skrivbord än när det inte ens var brottsligt att vara felaktigt folkbokförd. Därutöver har vi tillfört resurser till Skatteverket en lång rad tillfällen för att man ska kunna bland annat arbeta med folkbokföringen. Till exempel 45 miljoner specifikt mot folkbokföring 2020, 43 miljoner för nästa år och sen 20 miljoner permanent. Så att jag delar helt uppfattningen att det är viktigt att vi har kontroll i folkbokföringen. Men återigen, det ska heller inte sammanblandas med samordningsnummer, eftersom personer med samordningsnummer då definitionsmässigt inte är folkbokförda.
Tack för det. Då går ordet till Sofia Westergren, Moderaterna, för ett slutanförande. Varsågod. Oh, fru talman, tackar Magdalena för svaren. Jag hörde aldrig om hon svarade på molntjänsten där, att vi kan få en snabb lösning där för pensionärsparet eller så. Det skulle jag önska svar på. Samordningsnummer är också ofta sammankopplade med så kallade bilmålvakter. Samordningsnummer i sig har inget viktigt värde, men det missbrukas på många olika sätt, säger Tobias Wik på Skatteverket. Totalt uppgick det till över 36 000 fordon som var registrerade på samordningsnummer enligt polisen Linda H. Stav. Transportstyrelsen konstaterade 2018 också att de här 36 000 fordon var registrerade på 700 samordningsnummer. Detta är fordon som med all sannolikhet används av stöldligor för organiserad brottslighet. Det är ett uppseendeväckande att regeringen inte tycks prioritera dessa allvarliga problem. Många av dessa bilar lämnar Sverige. Kronofogden i Malmö berättade om en person som har skulder på drygt 104 miljoner kronor. Också den med samordningsnummer. Malmö stad hade tidigare problem med att knappt hälften av parkeringsböter betalades. Det har tagit tag i problemet och nu betalas nästan 90%. Med detta sagt så är det viktigt att ta tag i problemet. Myndigheter kan göra det, men de behöver ha mer verktyg. Vill fråga finansministern varför hon tror att det finns för skäl att tre personer har tillskansat sig 38 stycken olika identiteter. Tack. Tack så mycket, finansminister Magdalena Andersson. Slutanförande, varsågod. Tack så mycket och tack för en viktig fråga som lyfts. Det är viktigt att vi har ordning och reda i våra register, att vi har koll på våra samordningsnummer och också på folkbokföringen. Att ha falska och flera också falska identiteter är ofta ett led i början av en brottskedja när man sedan begår en lång rad brott, till exempel välfärdsbrott, men det kan också vara skattebrott och annat. Och därför är det viktigt att vi arbetar hårt också för att ge våra myndigheter verktyg för att kunna agera mot den här brottsligheten, men också avsätter de resurser som behövs. Bilmålvakter är ju också ett led i en ofta i en brottskedja. Och där har ju regeringen åtgärder, jag vet inte om de är vidtagna på gång för det är inte på mitt ansvarsområde. Men där vet jag att man har arbetat aktivt med att komma till rätta med det problemet. Och det finns ju också en hel del intressanta lokala exempel, bland annat i Malmö och Skåne, hur man har lokalt kunnat arbeta mot bilmålvakter. Vad gäller frågan om molntjänst så... Jag hade varit överdirektör på Skatteverket där jag kastat mig över frågan på direkten. Men jag tror att det är en fråga som är mer en fråga för myndighetsledningen snarare än för en styrning från Finansdepartementet. Men jag tar med mig den. Men ofta så brukar vilka IT-tjänster som myndigheten har är ju en fråga för myndigheten och inte för regering eller riksdag. Tack så mycket. Därmed var debatten med anledning av interpellation 188 av Sofia Westergren, Moderaterna, angående problem kring samordningsnummer avslutat.